Välkomna till Norrlands universitetssjukhus i Umeå och till oss på enheten för Deep Brain Stimulation. Jag heter Patrik Blomstedt och är professor i stereotaktisk funktionell neurokirurgi. Vi har en god erfarenhet av Parkinsons sjukdom i Umeå, där vi opererat omkring 300 patienter. Och min kollega Marwan Haris har opererat ytterligare omkring 500 patienter med Parkinsons sjukdom i London, där han arbetade tidigare. Jag kommer i denna presentation att utgå från denna erfarenhet, och det är viktigt att vara medveten om att andra kliniker kan ha andra erfarenheter och åsikter. Innan du går vidare med denna presentation är det viktigt att du först sett presentationen av DBS i allmänhet. Om du inte gjort detta, så gör detta nu innan du går vidare. Jag antar att om du tittar på denna presentation så har du fått diagnosen Parkinsons sjukdom och undrar nu om DBS kan hjälpa dig. Tanken med de här presentationerna är att de ska ge samma information som vid ett mottagningsbesök till mig. Dock kan jag naturligtvis här bara tillhandahålla allmän information utan hänsyn till individuella faktorer av intresse. Således kan jag inte här ge ett svar på om DBS är en lämplig behandling för just dig. Parkinsons behandlas i första hand med olika mediciner. Så länge man har god effekt av dessa finns ingen anledning att överväga en kirurgisk behandling. Först när den medicinska terapin inte är tillräcklig eller man får för mycket biverkningar, som exempelvis ofrivilliga rörelser, ska man ta ställning till en avancerad behandling som apomorfinpump, duodopapump eller DBS. DBS är inte generellt bättre än medicinsk behandling, men det har en bättre effekt på vissa symptom, varför en kombination av medicin och DBS är den bästa behandlingen för vissa patienter. Men DBS är inte den bästa behandlingen för de flesta patienter med Parkinsons sjukdom. Det är svårt att uttala sig generellt om DBS vid Parkinsons sjukdom av följande skäl. Parkinson är en komplex sjukdom där flera olika symptom vanligen bidrar till sjukdomsbilden. Sjukdomsbilden skiljer sig mellan olika patienter. DBS har olika stor effekt på olika symptom. Effekten är störst på skakningar, men också bra avseende exempelvis on-off-fenomen, överrörlighet, dystona symptom, rörelsearmod med flera. Men DBS har ingen effekt på psykiska symptom, minne, balansproblem, talproblem med mera. Det finns tre olika strukturer i hjärnan som man använder sig av i DBS-kirurgi. Det är pallidum, nucleus subthalamicus eller STN som det också kallas, och slutligen zona incerta. Vilket mål i hjärnan man väljer beror på patientens symptom och vilka riskfaktorer som finns hos den enskilda patienten. Och ofta kan lämpligt mål bestämmas först efter en ganska omfattande utredning. Dessa olika målstrukturer i hjärnan har olika stor effekt på olika symptom. Utredningen inför en eventuell operation syftar till att bekräfta att diagnosen Parkinsons sjukdom är korrekt, att de symptom patienten framförallt lider av kan lindras med en operation och att patienten är tillräckligt frisk för att klara av behandlingen. Utredningen kan variera, men vanligtvis ingår följande moment. Bedömning av neurolog med inriktning på rörelsestörningar. Magnetkameraundersökning av hjärnan. Filmad utvärdering av symptomen med och utan medicinering enligt en skala. Blodprover. Neuropsykologisk utvärdering. Bedömning av neurokirurg. Och bedömningen av neurolog och neurokirurg är här de viktigaste punkterna när det gäller att avgöra om man kan bli hjälpt av DBS. Beroende på hur symptomen ser ut hos den enskilde patienten kan vi göra en rimlig uppskattning av hur effektiv DBS kan vara. Vid själva operationen lägger vi elektroderna i en av tre olika strukturer som jag nämnde. Nucleus subthalamicus, zona incerta eller pallidum. Ibland lägger man en elektrod bara i den ena hjärnhalvan, men ofta är operationen dubbelsidig.
När det gäller komplikationer så behandlade vi infektioner och blödningar i den föregående presentationen. Risken för andra komplikationer varierar med vilken målstruktur man väljer, om operationen är ensidig eller dubbelsidig och med individuella riskfaktorer som exempelvis ålder. Generellt sett är risken för allvarliga komplikationer låg, men man måste diskutera de specifika riskerna med den ansvarige läkaren. Som jag också nämnde i föregående presentation får alla patienter uppleva biverkningar av stimuleringen när vi sätter igång denna och testar vilka biverkningar som stimuleringen kan ge. Det här är inget dramatiskt och tanken är att man drar ner strömmen till en nivå där patienten har bästa möjliga effekt utan biverkningar innan man går till hemmet. Den vanligaste stimuleringsinducerade biverkningen är sluddrigt tal och påverkan på gångbalans. Ibland kan det hända att man inte märker en biverkan förrän efter några dagar. Ofta räcker det då med ett telefonsamtal till oss så berättar vi hur du själv kan minska stimuleringen lite med din egen fjärrkontroll. Ibland så händer det att en patient väljer att acceptera en lättare stimuleringsorsakad biverkan för att maximera effekten på symptomen. Jag skulle också vilja nämna risken med en lyckad operation. En del av de patienter vi opererar har en mycket god effekt av operationen. För många har sjukdomen blivit en del av den egna identiteten. När man tänker på sig själv är Parkinsons sjukdom en viktig, om än ej önskvärd, del av vem man är. På samma sätt kan sjukdomen vara en viktig del i hur familj, vänner och arbetsgivare ser på patienten. Om man plötsligt förbättras kraftigt och sjukdomen blir mindre framträdande kan man behöva omdefiniera vem man är och relationen till omgivningen kan förändras med nya krav och förväntningar från anhöriga och det övriga samhället. Och det här kan ibland vara en påfrestande process så att det är någonting man bör vara medveten om. Efter operationen kommer man tillbaka till oss efter 4 veckor för att starta upp stimuleringen. Efter en ensidig operation behöver de flesta patienter inte komma tillbaka förrän vid 1-årskontrollen. Efter en dubbelsidig operation kommer man vanligen till oss för fortsatt optimering av stimuleringen och medicineringen efter 3, 6 och 12 månader. Och därefter är det vanligen mottagningsbesök för uppföljning varje år eller vid behov. När det gäller resultatet av operationen så det är viktigt att komma ihåg att DBS inte botar Parkinsons sjukdom utan döljer endast vissa symptom. Efter operationen har man fortfarande Parkinsons sjukdom och kvarvarande symptom. Enligt de skalor vi använder minskar vi symptomen med ungefär 50% i genomsnitt. Det här varierar dock mellan olika patienter och med var i hjärnan vi väljer att lägga elektroderna. Det är vidare en stor skillnad avseende effekten på olika symptom. Gällande skakningar har vi en utmärkt effekt och minskar dem ofta med 90%. Effekten brukar vara god på överrörlighet, on-off-fenomen, dystona symptom och rörelsearmod. Men dålig på andra symptom som exempelvis psykiatriska symptom, minnesproblem, talstörningar, balanspåverkan med flera. De flesta patienter med Parkinsons sjukdom opereras inte då vi bedömer att de inte skulle ha någon större nytta av en operation. Gällande de patienter vi opererar varierar effekten med olika faktorer som nämndes ovan. Så det är mycket viktigt att man i det enskilda fallet diskuterar vilka förbättringar som kan förväntas av en operation. Och naturligtvis kan vi aldrig lämna några garantier i det enskilda fallet. Jag uppskattar att omkring 90% av våra patienter har vad jag skulle kalla för en god effekt av behandlingen och är nöjda med att de genomgått operationen. Vissa är mycket nöjda, medan andra kanske hade hoppats på ett bättre resultat. Det är viktigt att man som patient har rimliga förväntningar på operationen. Om man förväntar sig att man ska bli frisk kommer man att bli missnöjd med resultatet. Effekten av operationen är vanligen stabilt över tid, i den meningen att man behåller effekten på de symptom som stimuleringen har effekt på från början. Däremot kan sjukdomen förändras över tid och nya symptom tillkomma
där DBS inte har någon effekt, som exempelvis psykiatriska symptom, minnesproblem, fallproblematik med mera. I det här exemplet ser vi en patient med skakningar som största problemet. Till vänster ser vi patienten före operationen och till höger efter operationen. Och vi ser att patienten inte har några kvarvarande skakningar efter operationen. Mm. Kan du lägga händerna? Ja, precis. Om du låter dem hänga ut med sidan då, så påverkar inte allting varandra. Ja. Här har vi ett annat exempel där vi också kan se effekten på för långsammade rörelser. DBS har ofta en mycket god effekt också på överrörlighet, som vi ser i detta exempel. När det gäller stimulering och medicinering så måste man balansera dessa mot varandra och optimera båda för bästa resultat. Har man bara skakningar är det här ofta enkelt, men har man en mer komplex sjukdomsbild är det här en process som tar några månader. Ofta är det möjligt att minska medicineringen något efter en operation, men det är inte vårt främsta mål. Det viktigaste är att utnyttja både mediciner och stimulering för att patienten ska må så bra som möjligt. Senast 12 månader efter operationen är patienten vanligtvis optimerad avseende såväl medicinering som stimulering. Och efter detta sker sällan några större förändringar av stimuleringen. Tyvärr så har omkring 10% av våra patienter ett dåligt resultat av operationen. De är inte nöjda och vi är inte nöjda. De är vanligen något bättre än före operationen, så de brukar använda stimuleringen även om effekten inte är dramatisk. Efter operationen får alla patienter en fjärrkontroll. Den används ibland för att göra mindre justeringar av stimuleringen och den varnar i god tid när det är dags att kontakta oss för att byta neuropacemaker när batteriet tar slut. Batteriet räcker vanligen omkring 4 år, men det här kan variera en hel del. Batteribytet är en enkel operation som tar cirka 20 minuter. Den görs ofta i narkos, men om man vill kan man vanligen göra den i lokalbedövning. Det gamla hudsnittet på bröstkorgen öppnas och den gamla neuropacemakern byts ut till en ny, varefter såret sluts. Och med detta avslutar jag denna presentation. Jag hoppas att det varit till någon hjälp. Om ni har fler frågor så sök gärna vidare på vår hemsida. Tack!